Alright gott folk, vi säger hej och välkomna till eh, ett år på Offgan Podcast, avsnitt 52. Vi befinner oss just nu i Mexiko. Välkomna hit! Välkomna! Det är fan sjukt, nu har vi kört exakt ett år. Det är otroligt. Stämmer riktigt bra. Det betyder då att det var exakt ett år sedan vi var i Thailand väl? Mm, ja, exakt det stämmer. För vi mm. laddade upp första avsnittet i Thailand och vi laddade upp första avsnittet sent. På vägen hem från Thailand var det väl? Eh, ja, vi var på flygplatsen och skulle... Vi laddade upp det under vår mellanlandning, försökte vi göra. Fan, då blir det, vänta. Då blir det typ, den här resan blir ju typ exakt samma datum nästan. För ja, vi, det är väldigt lika. Vi natur. åker hem till Sverige imorgon. Ja, exakt. Och idag är det den 23 januari. Så, okej, okay, jävla sjukt. Ja, men eh, vi vill ju bara tacka till alla som har hängt med oss under det här året. Verkligen. Alltså när, när vi var där i Thailand och laddade upp första avsnittet så hade jag aldrig någonsin kunnat tänka mig att det här skulle liksom gå så pass bra och att det skulle vara så pass uppskattat med vår podd. Nej, jag, jag trodde faktiskt inte heller det. det är, jag vet inte vad jag, vad jag tänkte egentligen. Jag, mer... jag försökte ju ha låga förväntningar. Ja. Att uh, inte hoppas på för mycket och ta det lugnt. Och jag hade ingenting. Alltså varken... Jag, jag bara ja, gjorde det. Liksom. Exakt, vi bara körde. Och eh, att eh, det blev som det blev vi är överlyckliga över. och Vi vill bara tacka till alla som har lyssnat på oss i de här 52 avsnitten. Eller om man har lyssnat mindre. Ja, men verkligen. Eh, jag var inne och kikade på Youtube-kanalen igår tror jag. Mm -hmm. Och jag tror med 51 avsnitt så har vi 3,6 eller 3,7 miljoner views, mm. och det är bara från Youtube. Och Det är fler som lyssnar på podden än som kollar på Youtube. Ja. Så jag tror, alltså, säger jag i alla fall, en kanske 8 miljoner i totti ja, som har lyssnat på podden. Nu är inte det 8 unika då, men alltså ändå. Ja, nej, 8 miljoner. Nej, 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 nej Det är helt otroligt. Klicks liksom. Många som har klickat. Ja, mycket klicks. <laughs> det, det är sjukt. Så det, det, det är vi tacksamma för ska ni veta. Ja. Eh, och Idag befinner vi oss som sagt i Mexiko. Vi befinner oss i Tulum som är en stad, by slash samhälle. Uh, här i Mexiko. Och, uh, vi sitter utomhus, så det blåser minimalt kanske. och Det är lite byggarbete i bakgrunden, som ni undrar vad det som låter så är det därför. Uh. Uh, och vi sitter här med, jag sitter här med en kopp kaffe. Det är bra snus på bordet här. Uh, vi, vi har två cigarrer. <laughs> det är fyra doser och två cigarrer mellan oss. Ja, exakt. Jag tycker om att cigarrerna ska vi smoka lite under tiden här. Uh. Vet du vad jag märker nu Svampe? Nej. Jag, jag, jag märkte det också innan du satte det här. Ja, visst det är det lite oroväckande? Ja, det är två olika. Att vi... Nej, det är det inte. Det, det är samma cigarr, det är bara att de har olika färger. Jag tror att den ena är färskare än den andra. Ja. Faktiskt. Då tror jag att den mörka är färskast. Visst måste det vara så? För ja. den ena är liksom lite blekt på något sätt. Ja, det är den. Alltså. Men eh, jag ger den färska till dig då. Ja, det är så? Ja, Fan vad Det tycker jag absolut. Den förtjänar du. Ja, det. Men nu ska vi ju lighta upp de här cigarrerna direkt? Vi, vi köpte ju de lite som, ja men lite så att för att fira att eh, vi har kört den här podden i ett år. Ja just det. Vi köpte de här cigarrerna på en krippin och jag sa liksom, vi ska ha de största cigarrerna som finns. Till er som <laughs> kollar på YouTube här nu, ni ser ju. Den är, ju, de är långa. De är jävligt långa. <laughs> <laughs> det är nog den längsta cigarren jag och, och, kommer röka Ja Okej då. Där nu, är vi live. Är, nu är vi lightade och klara här med mm. cigaren Lite mm. trög, rökt va? Det är den verkligen. Uh, vi köpte de här på en krypin, som sagt. Vet inte riktigt om de här är real, om de har legat i det förvaret man vill att de ska ligga i. Nej. Men vem fan bryr sig? Ja, ah, verkligen. Hallå, nu när resan börjar gå mot sitt slut. Vad är känslan, om vi ska liksom sammanfatta resan lite? Nu har vi varit i Miami, vi har varit i Mexiko. Just det. Vad är känslan? Ja du, vad fan är känslan? Vad pratade vi om senast? Det var, det var Miami då, men då hade vi inte varit där så jättelänge. Ja vi har varit där i två, tre dagar. Ja. ja men så här, Positivt överraskad över Miami, och det pratade vi om vet jag. Mm. Eh, Mexiko är ju... Eh, så här, nu har vi varit i en, en otroligt liten del av Mexiko. Mexiko är väldigt stort. Så jag menar, det är, kanske, så här, det är lite svårare att lägga en utvärdering på Mexiko tror jag. Miami för mig. Um, är det så? Ja, men det tycker jag absolut. Ja. Du har ju varit på andra ställen i Mexiko också. Ja, ja. ja, exakt. Det har inte jag varit. Uh, och Vi har haft otroligt otur med väder här. Så Det har ju varit väldigt blåsigt till att börja med, mm. men också väldigt regnigt. Och Idag, vilket är vår sista heldag, så ska det bli kanonväder. Så Efter vi har spelat in det här ska vi dra till playan. Och, uh, bara bränna oss in i helvete på stranden. I ja, du sa ju att du ville flagna på flyget här. Ja, ja, det är mitt mål. <laughs> alltså, jag, mitt mål efter den här resan kommer ju vara att dieta. Alltså jag har... Och det har varit så såhär varje gång vi åker på de här resorna. Jag känner mig så jäkla ofräsch efter varje resa. Jag känner mig fläskig, mm. lökig, finnig, äcklig. Jag med. Äcklig Nej, men alltså, vet, min mage, alltså du vet när jag sitter ner på en stol typ, hänger. Och jag kan säga så här. Jag har inte haft det på länge. Jag gjorde ju en deff, liksom typ. I 30-40 dagar eller vad det nu var. Ja. Som jag upp så upp i november någon gång. Jag upp en transformation på Instagram. Och mitt shape såg fucking bra ut. Minns du den här videon? Eller? Ja, ja. ja. Det är ju helt förstört. Ända sen typ dagen innan julafton. Då gymmade jag. Efter det, det 23 ja. december, så har det bara Vart en jävla... Uh, för jag På julafton du vet, jag käkade jag godis och käkade, det var julmat och det var bla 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 och det var någon bärs här och där. Sen gymmade jag typ dagen efter julafton och det är så här, absolut nice. Sen uh, så blev jag sjuk. Sen var det nyårsafton. Och jag blev sjuk Aha. efter nyårsafton igen. Mm. Och, sen, så jag, och sen har inte jag inte tränat någonting. Jag tror jag tränade ett eller två pass innan Miami. För jag var ju iväg i Sälen och filmade en och så var det lite krak där och allt vad det var. liksom. Eh, dålig kost. Alltså, så det blir det. Är du sjuk så käkar du inte bra. Det är ingen Nej. prioritering. Eh, och Sen har jag varit här och liksom gjort calorie Challenge och du vet, käkat tacos här. och du vet bara Grisat glassar och Snickers. Ah. Och, du, du fattar. Bärs och grejer. Det, nu det, är vi uppe i en månad. för Vad var det jag sa? Idag är det... Är det ja, det är 23 januari. Det är exakt Aha. en månad idag. Aha, exactly. Av liksom... Knappt någon gymmande, dåligt käk och, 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 och då... Alltså det går så jävla fort. Och man, jag ser det på mitt shape. Det är fan inte bra. Tjock och hårig, det var jag är. Så jag ska hem och dieta också. Ja, exakt. Är det planen framöver? Att hem och dieta? Liksom fram till sommaren? Eller vad? Nej, alltså jag kom på nu att jag ska till Hemsedal och åka skidor den 7 februari. Okej, okay, så du skjuter på den lite? <laughs> ja, jag får skjuta på den. Jag tror jag drar hem den 11 eller vad nu är. Ja. Så jag säger typ 12e, 13 februari. Ja. Jag har ju ett problem att för mig är ju dietande korrelerar till bra träning och icke-dietande har liksom ett samband med Alltså sämre träning. För när jag käkar vad jag vill så tränar inte jag lika hårt dedikerat. För jag har inte ett mål på samma sätt. Förstår du vad jag menar? Jag fattar verkligen vad du menar. För Jag har, jag har liksom inte haft ett mål på de senaste fem, sex åren. Alltså nu ska jag bli stark, eller nu ska jag bli stor. Utan jag bara tränar och mm. bara för att bygga muskler. Men det är inte så att jag bara fan vad jag ska bli stor nu. Så att jag käkar och tränar. Utan jag dietar och tränar hårt och när jag inte dietar så går min träning ner. Just det. Vilket så, även mer accelererar den här viktökningen som jag får varje år. Jag är lite så här. Ja, Jag, jag har vad du säger. Och det är... Ja, tjena! Tjena! Smakar det gott? Ja, det smakar mm. gott. Den här behöver jag låna. Ja, just det. Eh, nej men... Eh, jag fattar verkligen vad du menar. Nu, nu känner Jag Jag kom på en grej nu när, vi, när du bara nämnde allt det här. Liksom, vad fan mål och sådär. Jag har ju sagt att jag ska ta 140 bänk. Ja. Innan sommaren. Och det är lite svårt att ta nya PBs när man går på diet. Mm. Så jag får nog skjuta lite på dieten. Men du ligger väldigt nära 140 KG bänken. Mm. Det känns inte som att det är så långt ifrån. Det är liksom inte värsta grinden för att Nej. du kan komma dit. Alltså, jag vill ju säga att jag kommer ta det där innan april. Ja, ja jag tror att du Vilket kan ta jag det. Ja, ja, herregud ja. Jag tror ja. du kan ta det i mars. Ja, och det, jag tänker typ så fort jag har tagit 140 i bänk, då, då kan jag starta min diet. Ja. Så lite där. Men det är bra, då har du ändå liksom ett, ett datum på något sätt. Mm. Och Det betyder inte att jag får liksom dirty bulka fram tills det. Nej. Liksom bra kost, kanske lite mer av bra kost ja. bara. Uh, och hård träning. Känner du en press att hålla din fysik sharp för folk som tittar på dig på YouTube och så. Ja, jag fan det. Ja, jag, ja, jag misstänker jag det. det. Ja. För att jag la ut en bild på dig på min Instagram-story. Jag vill bara säga att det dagen. var jävligt vidrigt gjort av dig. Jag, jag, jag vill inte veta vad folk har skrivit. Nej, för jag, för, så här, först och främst, jag tänkte, alltså, det var inte en enda gång i min hjärna kom det upp att Sampe kanske inte tycker att han ser dunder ut på den här bilden. Joppe tar en bild på mig på stranden, jag har ingen aning om att han tar en bild. Och sen bara, vi har ingen nät eller någonting nere på stranden. Sen kommer jag hem någon timme senare och ser att han har lagt upp den där. Och Jag ser förjävlig <laughs> ut. Som alltså, sagt, hårig och tjockig. Jag har inte tränat på en månad. Eller ja, här fyra-fem pass på en månad. Liksom, max. Nej, nej. Och tilläggas, väldigt dåligt ljus. Alltså Det var så platt ja. ljus att det fanns ingen plattare. Ja, det var så oschysst på alla sätt och men, vis. Och jag, jag vet, och det var faktiskt... Jag skulle nog tänkt ett varv till, men jag la bara ut den för att så här, man tänker mycket på sitt egna utseende. Man är medveten om sitt egna. Men jag ser ju på dig och tycker du ser likadan ut hela tiden. Mm. Jag tänker inte på att det är en dålig bild. Man ser ju inte det på sina vänner. Nej. Så jag lägger ut den där och fick oroväckande mycket kommentarer om folk som tyckte du var tjock och knubbig och <laughs> dåliga vader och chicken legs och allting. Ja. Och då tänkte jag, fan, stackars han att liksom en dålig bild ja, just det. är ute och han ska behöva ta emot den skiten. Ja Ja, Och du har jobbat tillbaka det på gymmet på något sätt. Det är så jävla kul. Och sen liksom, samma dag du la upp den storyn så lägger jag upp sen Arnold-bilden. Liksom. Som ser så jäkla bra ut. <laughs> och det var liksom såhär, fem minuter tidsskillnad däremellan. Ja, ja. För på samma strand som vi tog den här bilden så tar Sampe en bild. Jag tar en bild på honom, men då poserar han i en Arnold-pose med vacuum och hela grejen, Dubbelbycka Och jag bara tog den här bilden och bara fuck för det här ser bra ut. Mm. Alltså, du ser ut som en ung Arnold. Lägger ut den, ser hur bra ut som helst. Jag, så alltså, så, jag, jag, jag har en jävla bigorexia skit nu tror jag. Alltså. Är det så? Ja, jag tror det. Alltså, jag lade upp den här bilden igår för jag bara, fan vad bra den blev Sen bara fast jag bara, fan, jag är fucking liten på den bilden. <laughs> nej, men jag, jag, jag satt där ja. och bara, jag är liten på den bilden. Men var det så att du tyckte du först att du såg stor ut, och sen så när du la ut den började känna att ja. du såg liten ut? Ja, exakt. för, jag, för jag började scrolla <laughs> är klassiker. På, ja, ja, exakt. Jag började scrolla på min Instagram och bara, jag var större för två år sedan. Och så bara, nej. Var jag verkligen det? Det kanske bara var att jag hade pump. Och bättre ljus och bättre tan på de här bilderna jag la upp ja. på Instagram. Och Lite mer rippade och allt vad det är. Nej, och så började jag, sne. jag bara. Nej, nej, nej. Så jag gick in på Snapchat och kollade gamla memories ja. och bara. Nej, ja, nej, det är, det är inte bra. Den här bilden är jag, jag började sne som fan, <laughs> fan, fan. Jag fan. vet inte. Du höll jag, på Jag radera, den liksom? Ja. Nej, fan alltså. Jag, jag, så här, nu efterhand, jag är inte nöjd med den bilden. så längre du kollar på en bild på dig själv, desto fulare blir du. Ja. Det, ah, ah, det ni, ju alltid. Ah. Du ska lägga ut en bild, glöm bort den eller ah, bara ah. jobba till att det inte bry dig. Ah, ja, den, den var ingen bra. Eh, ni behöver inte kunna kolla på den. Eh, eh, Dessutom så var den ju typ här, bannad för naket innehåll. Ah, ja, men du, vet du vad? Eh, jag såg att Robin Mo släppte upp eh, på sin Insta-story idag. Han hade fått det också, men det var på... Alltså, typ 15 bilder. Och han skrev bara, är det någon annan som också fått det här? Aha. Så det verkar vara någon jävla razzia. En nakenhetsrazzia ja. spännbilder? Ja, för det var, jag la upp den bilden, så gick det kanske en timme. Och Så ser jag så här att jag har fått ett meddelande av med Instagram i, i notisgrejen att eh, det inlägget jag la upp där och kör dubbel upp på stranden och inlägget jag la upp tidigare i Miami när vi käkar kalorier ja. har blivit liksom strikeat av något slag. Och typ så här gulmarkerat om man ska jag jämföra med Youtube. Liksom. Ja, Så den, den syns inte i folksflöde eller den, den hamnar längst ner i folksflöde flöde stod det. Ja. Um, och den kommer inte prioriteras. För, för den uh, går inte i god med uh, Instagrams riktlinjer och då tryckte jag på visa, visa varför. Typ. Och Då stod ja. det typ ah, men det kan bero på flera olika faktorer. Så bara stod det massa jävla punkter. Naket innehåll, sexuella trakasserier och massa skit. Jag bara bro. Det är så pedofili God. typ. Ja pedofili och allt möjligt. Jag bara bro. Alltså, första bilden, du och jag, Alpen sitter på en bänk på Miami Beach med kläder på oss ja. och är glada. Nästa slide, vi sitter och vid en enorm pizza, alltså what the fuck är problemet? <här> nej, nej, Vad händer? Nej, nej, nej. Alltså det är såhär, va fan! Ja. Det finns ju otroligt mycket värre grejer på Instagram än det där. Ja, det finns det. Ja, och min dubbel uppåtstrand, jag förstår inte heller riktigt. Men det måste ju vara en jävla bugg som har skett. Och typ så här, Robin mm. Mos, liksom, hans bilder som hade blivit striker det var liksom så här. Bara en jävla bild på han liksom. När uh -huh, uh -huh. han bara står med kläder och ler liksom. Uh -huh. alltså, det, är så här, det verkar vara någon jävla skum här alltså. Men du, det, det finns ju... Det har inte varit asbra väder här i Mexiko. Som sagt, det har regnat mycket, det har varit molnigt, det varit blåsigt. Dålig timing eh, Vi har spenderat kvällarna genom att titta på en viss sak. Just det. Väldigt, väldigt mycket har vi tittat på det här. Ja. Och jag nämnde ju faktiskt här en kortis mm. i ett avsnitt, typ tre avsnitt sen eller någonting, att jag hade tittat på det. Men nu har det eskalerat till en nivå där vi har suttit och tittat på det här i ja men, två, tre timmar om kvällarna. Ja, var, alltså... varje, varje dag vi har kommit hem efter liksom en middag, så har vi satt oss i soffan tillsammans och tittat på det här. Och då har vi tittat på det här aktivt. Vi har kommenterat det, analyserat det, det bara... diskuterat ja. det. Vi har gjort allting. Det, det, det är inte bara på i bakgrunden. Nej, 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 nej Det är aktivt tittande. Mm. Och vad är det då vi tittar på? Det är då robotbots. Battlebots! Bot. Ja, battle Exakt. Battle battle så alltså, Så jäkla bra program. Ja. Jag kan rekommendera till alla som lyssnar på det här, att kolla på Battlebots på Youtube. De har ju släppt hela Fight Nights. Så de har tio fighter på en kväll. Mm. Med The Final Event, som ofta är den största matchen. Mm. Och vad är då Battlebots? Ja, men det, det är liksom man, det, är, det, är, det är då personer, eller lag, som får bygga sina egna radiostyrda bilar. Eh, robotar. Med, ja, robotar. Men, alltså, ja, men det är ju, typ mer eller mindre en radiostyrd bil robot, men som har vapen på sig. Och ja. så, ska man, så möter man en annan likadan, då, eller ja, som har någon annan som har byggt en egen, då, Och som har vapen på sig också. Och Då ska man liksom döda varandra. Liksom. Man, man har tre minuter, det är en tre minuters match. I, en, och, I en bur. I en bur. <laughs> och Målet är att antingen vinna med knockout, eller om ingen dör, så går det till domarna. Mm. Och då får man ju poäng för typ aggressivitet, eh, Ta vapen, mest damage. damage, allting sånt. Eh, och det har ju varit lite kontroverser i domarbesluten, vi behöver inte gå in på det just nu, men det är det som är principen av programmet. Och Det som är så fascinerande är att det finns så jäkla mycket olika designs, massa olika vapen. Vapnen har fördelar och nackdelar. Mm. Namnen är skitbra. Eh, det, är, det exploderar hela tiden. Och ja. De här maskinerna väger ju typ 50 kilo plus. De ja. ser ju små ut när de ja, är ja. i den här arenan. Ja, just det. Men när man står bredvid en människa så är de fan stora. Och eh, Vi har ju tittat så pass mycket så att man vill bara få lite favoriter. Ja, det är ju Tombstone Det är Tombstone. Ja. För mig är det Minotar. Ja, det är det. Ja, Minotar är min. Ja, okay. Jag tycker att den är genialisk. Den är en liten, kompakt skolåda med en vertikal rotator Spinnare som får upp fart så jäkla snabbt. Ah! What the fuck var det för kryp? Ja. Ja. Eh, det finns, alltså, så Jag skulle säga precis att det finns många bra, men det jag ju typ inte riktigt det. Alltså, många pajer. Fuck. Ja. Eh, ja, många pajar. Men eh, det är så jävla kul att se. Men vissa som alltså, kör där då, då undrar jag fall, de bara trollar. Ja exakt, för vissa är ju så dåliga. Typ den här vita med st den stora jävla hjulen. Liksom, ja, ja exakt, värdelös. Ja jag bara, alltså, hur tänkte människan där? För alltså, de måste ändå lägga alltså, i alla fall ett halvår på att bygga de här. Det, det är ju team på 6-8 7, personer som bygger de här ja. och det måste ju ta riktigt lång tid. Och, och du vet vissa så när de åker in i buren så blir de destroyade på liksom 10 sekunder. Ja, nej, Va vissa har ju blivit knockade på Fatta att ha lagt ett halvår av din tid på att bygga en sån där, ta dig liksom någonstans till, i någon delstat i USA antar jag att och Du vet, inväntar allting, checkar in på hotell, flyga dit eller bilar dit. Ja. För att sen bara bli knockoutad på fem sekunder. Helt värdelöst. Hela ditt verk är bara åt helvete. Ja. ja men, alltså, jag gick in på nördnivå deluxe när jag om natten, klockan 02, laddar ner regelboks PDF-en och ansöknings ansökningspdfen. Där det står alla restrictions och hur du söker in. Jag gick in på alla, alla robotar på Robobots hemsida har en bio, så här profil, där det står ursprung, vikt, horsepower, allting. Ja, ja det är otroligt nördigt. Ja. För Fruktansvärt bra program. Jag, hade, jag skulle vilja hitta typ Tomstones Instagram. Ja, jag vill typ bara följa honom. För att se om han lägger upp lite såhär behind the scenes-material typ när han bygger men, en ny. Men varför så har du liksom fallit för Tomstone? Jag tycker han är djurig som ja, ja, absolut. Han är ja. otroligt slags Ja. Det är en, en stor horisontell spinnare ja. fäst på en, en tom, tombstone-liknande form, alltså en gravstensliknande ja, form. exakt. Med jävla power. Ja, den, är, den, den slaktar alltså. Verkligen. Ja. Men det, det är ju ett klipp som vi vill se, men som inte finns ute. och Det är ju duellen mellan... Minotaur och tombstone. Exakt. Och Det är liksom de två legendarerna. Egentligen. Ja, det är, det är det största. Det är som... MacGregor mot eh, Mayweather. Ja. Oh. Den storleken. Oh. Oh. Ja, men det är verkligen det. Messi och Ronaldo liksom. <sarbe> det, är, det är Messi och Ronaldo. Oh. Exakt så. Mm. Ja, så det, men den, den finns inte ute. Jag låter som en köpgrej på den. Oh, yeah. alltså men, det, ja, ja. Jag hade betalat. Tusen spänn för att den. Ja, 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 ja. 100% <snarbe> jag med. Det, det är så nördigt alltså. Ja, men eh, big recommend alla som tittar. Verkligen. Otroligt nice. Mm. Mm. Uh, det hände en grej när vi kom till Mexiko. Jag la upp lite på min story. Vi, eh, vi blir stannade av polisen här i Mexiko. Och Nu kanske ja. ni tänker, jaha, okay, men det är väl inte värsta grejen. Eh, eller så har vissa koll på det här. Men väldigt väldigt många poliser här i Mexiko är ju korrupta. Det är otroligt. Eh, verkligen. Ja, ja. Eh, så Det som händer då är att vi, vi kommer hit. Det är väl första kvällen? va eller? Första kvällen är det. Ja. Vi har en hyrbil, jag har kört. Vi har kört två timmar från Cancun till Tulum. Och Sen ska vi ner till eh, stranden för första gången. Och, eh, vi åker lite fel, vi har inte kartor nedladdade, sådär, så vi hittar inte riktigt. Fast vi följer ju GPSen på telefonen. Vi följer, en, vi följer någon form av GPS, mm. men vi, du vet, det laggar lite och sådär. Så att mm. vi hamnade ju fel på något sätt. Ja, ja nej, men exakt. Och Sen så är vi på... Um... Det börjar bli en ganska halv öde väg. Eller nej, förlåt. Så här lägger jag till. Vi åker på en väg eh, som är på väg att bli lite halvöden En lerig väg in på en skog. Men strax innan det så är det något typ av lägenhetshus. innan där Då, och då ser jag hur det blinkar. Och det är en till... väldigt mörk väg. Den är inte belyst. Ja. Och det är inte mycket bilar på den vägen. Nej, men jag menar liksom innan. Så ja. är det ju när vi ser polisbilen. Ja. Så åker vi förbi en polisbil som, som blinkar. Och De två poliserna har då stannat någon och står på gatan och prata med den personen de har stannat. Jag och Oskar eh, kollar på dem eh, när vi åker förbi med rutorna neddragna och får liksom världens jävla ögonkontakt ja. med dem. Eh, de kollar på oss, vi kollar på dem. Och Så sa jag det liksom till Oskar och jävlar vad de glodde, glodde på oss. Oskar bara, jävlar alltså, De kollade väldigt mycket. Liksom. Och sen, sen sa du någonting, bara, äh, det kanske var för att vi glodde på dem. Och så glodde ja. ni lite. Typ. Ja men exakt. Och det dröjer typ, sen fortsätter vi köra rakt fram och det dröjer inte mer än 30 sekunder, Nej, så ser jag hur den här polisbilen i, ja, i backspegeln bara flyger ut på vägen, uh -huh. på med blåljusen och bara drar igång tutan och allting uh -huh. och stannar oss. Och jag bara, nu blir vi stannade. Uh -huh. uh -huh. Vad tänkte du vid det här läget? För du var ju, Innan den här resan så var du lite nojig för Såna här road, vägpirater. Vägpirater och, och uh, du var lite nervös över Mexiko, bara det är säkert och sådär. Uh. Ja, men sådär korrupta poliser och ja, ja, och vad var din känsla när de stannade oss? Nej men då var det chill, för jag bara, vad fan, vi har inte gjort ett jävla skit liksom. Nej. Det är väl någon knarkkontroll typ. Uh -huh. det är, ja. Men hela grejen är att man har hört så sjuka historier. Liksom, det sista man vill, det är att hamna i fängelse i Mexiko. Alltså, ja, det, det är ja, absolut det ja, sista ja, jag vill. Nej, det vill man inte nej, och nu, nu tror jag det, är så här, det, det känns som att det krävs ganska mycket för att, ska, att man ska hamna där. Men jag har ändå så här läst lite Reddit-trådar om folk som enligt dem då, har hamnat där. Äh, utan att ha gjort någonting eller typ att de har någon vän som har hamnat i mexikansk fängelse utan att ha gjort någonting. Alltså, det, det, folk beskriver det som att man sitter i en liten träbur. Vissa liksom. ja. alltså, det kan bli så illa. Ja, men vissa fängelser, eller jag tror de flesta i Mexiko fängelserna, är riktigt bajs. Ja, alltså, tänk dig. Det är liksom en kvadratmeter alltså, trälåda du sitter i. Ja. Och du liksom kissar och bajsar där du står. Liksom. Ja. Uh, och Du får mat någon gång ibland bara. Och vi har suttit där i flera år sådär, och jag bara, alltså, vad fan. Det är nog... Alltså, jag har sån jävla så det, jag, det där är nog uh -huh. mardröm högst, högst upp. Liksom. Men det är så här, ja, det fanns inte på världskartan. Jag tänkte det, liksom, att nej, nej. nu kommer det hända. men Hur som helst. De stannar oss. Eh, Ja, och Du kör va Joppe? Kör. Ja, och du, du drar ner rutan och de ber dig köra lite längre fram. Mm. Eh, så Joppe kör lite längre fram. Vi kör in på en, liksom en lerig väg. och Det är liksom skog, väldigt mörkt. Inga gatubelysning, inga bilar som kör där, typ, Ingenting. Eh, noll civilisation verkligen. Så stannar vi där, då kommer de fram sen. Vi drar ner rutorna. Eh, och de, det är din tjej och din kille, polisen då, som eh, lyser med ficklampa rätt in på oss. Eh, och... Eh, de snackade bara spanska egentligen. Tjejen kunde ju liksom noll engelska. Ja, noll. Killen kunde väl minimal engelska. Ja. Eh, så vi började köra Google Translate-appar eh, och allt vad det var. Eh, och sen... De har då... De står och säger att vi har kört emot en enkelriktad väg. Och kört förbi en stoppskylt. Utan att alltså stanna? Ja, typ. Vilket är bullshit. Vi, ja, och, så Det var ju väldigt mörkt när vi körde här och vi var lite såhär, vart ska vi någonstans? Ska vi vänster, höger? Om vi körde mot enkelriktat, det skulle kunnat varit enkelriktat där, men det fanns ingen skylt om det. Ja, såhär, det var tvåfiligt. Ja, slår... ja, exakt. Ja, nej, Verkligen. Eh, och Det var förmodligen stoppskylt heller, men vi visste ju inte om vi hade... Vi följde en GPS och den sa kör här liksom. Ja. Och Vi försökte förklara för dem, men de brydde sig inte. Eh, sen var det liksom, kliver vi ur bilen allihopa? Okej, okay, vi kliver ur bilen. De söker igenom hela bilen, alltså vänder ut och in på den jävla bilen och kollar om vi har något typ av knark som gömmer sig. Liksom. De hittar ingenting. Vi hade ingenting på så såklart. Vi håller inte på med sånt. De, de kollade igenom oss, Alltså fickorna, och, du vet, magväskan, alltså allt. verkligen. Allt, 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 Plånboken, allt, allt, allt. Eh, Som höll de på liksom och bara ah, eh, ”ni ska betala en böter på 4000 pesos”, vilket är typ 2600 kronor. För De tar upp Google Translate, eh, säger att eh, ni kommer få betala en böter på 4000 pesos och ditt körkort kommer om tas. omhändertas. Just det. Eh, eller så åker ni till Station. stationen och betalar 70 000 pesos. Ja, alltså och, 70 000 pesos. Och det är pesos eh, är ungefär dubbla svenska kronan. Ja. Eh, nej, halva svenska kronan. Ja, exakt. Lite mer. 0,6. Så att 70 000 pesos är väl typ 35 000 kronor, ja, ungefär. Exakt. Så det är eh, Ja, jag vet inte. Det, det, och, de, och De sa hela tiden liksom. Om ni inte betalar här nu så tar vi er till stationen och där kommer det bli mycket mer att betala och det kommer bli mycket mer problem där. Så hela, Det var liksom hela tiden hota med det. De började kolla igenom våra snusdosor. Uh, Otroligt vad de kollade innan snuset. Ja, uh, och sa att det var knark. Och jag bara, det är knark. Det är tabacco. Eh, Swedish. Eh, nikotin. Och Så bara pekade bara, look here, nikotin. Och bara är lite, han tar upp en prilla här mm. medans de snackar för att liksom visa att det är Harmless som man säger. Verkligen. Och Det är så kul att typ direkt när vi går ut där så går ju Bamme, då, eller Bamme är då Oscar, för är som jag tänker med. Då går han iväg Och liksom några meter från bilen och ska ta en bild på allt som sker. Och blir liksom <laughs> han vill alltid dokumentera. Ja, jag, jag, var, inte, jag var på andra sidan av bilen så jag såg inte. Vad fan var det som hände där? Så här var det. Först blev vi stannade och vi blev ombedda att kliva ur bilen. Bamme vill ta en bild. Så han går ifrån bilen. Och polisen lackar som fan på att han går ifrån. För de tror att han försöker typ kasta iväg knark eller någonting. Mm. Så han kommer tillbaka. Kanske 5-10 minuter senare, när det här börjar lösa sig upp på något sätt, så går han iväg igen mm. och tar en bild. Och snuten lackar ju då rejält. Ja, och med, och du vet, men efter han har gått iväg första gången, då börjar de sen gå runt med ficklampor och lysa på, på marken överallt. Ja, för de trodde att han hade kastat grejer. Exakt. Så att han gav inte oss ett en bra start. Nej, det var så jävla kul för han, han hade ju tuggat tuggummi precis innan och lagt det, och sen hade han, skulle han spotta ut det, så hade han hade lagt det i lite sån här folie... Folietuggummi-papper. Ja, exakt. Och, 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 och rullat upp det till en liten boll som han hade det i fickan. Ja. Så och de hittade ju den sen. Eh, och De tog det typ så här. Det ser ut som en liten hashboll typ. Ja, exakt. Ja, ja. <laughs> ja. Så det, jag bara, nu kommer de hitta på den jävla historia där. Men Aha. de såg att det var tuggummi så det var lugnt. Men ja, jävlar vad de lackade andra gången han gick iväg och tog en bild. De... Då började ju eh, den kvinnliga polisen ta fram handbojorna ja. och stod och skrändes med dem. Hon stod och så här, ja. hon står bara och drar du vet, in och ut den ja. för att ja. visa makt. Så ja. Där. ja, det var så jävla... Maktspel. Ja, verkligen. Vet... Så jävla äckliga. Ja, han andra polisen då. Han tar, han tar Oskars telefon, går in på bilder, raderar bilden går in på senaste raderade ja. och raderar den där också. Ja, exakt. Och jag, och vi bara står där och jag bara... Det där var ju jätteonödigt att ja. du gjorde det Oskar. Ja, ja, det var jätteonödigt. Jag bara, nu, nu, ja, hur som helst. Det som ska tilläggas där också är att vi har noll kontanter på oss. Ja, för att vi kom precis hit. I de här fallen så är det, eller min erfarenhet är att du ger dem bara pengar, sen drar du. Det går så snabbt. Mm. Och De letar efter knark för att du ska betala mer pengar. Men i vanliga fall, de tar det du har och sen är de nöjda. Mm. Men vi har ju noll pengar här. Alltså mm. noll kontanter. Frågar inte du bara 'you take card?' <laughs> ja, jo, jo, jag bara yeah, 'if you take card it's okay' du vet. För ja. att jag tänkte såhär, vill inte visa att så här, vi kan bara betala? Alltså, vi bryr oss ju inte så. Vi vill bara betala och dra. Ja. Um, Nej, men de, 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 de söker igenom ja. våra plånböcker väldigt noga för att se att vi inte har pengar. Ja. Exakt. Så sen efter mycket om efter Oskar tagit den här bilden och de lacker, hon står där med handbojorna och skräms lite. Så säger de att eh, eh, vi ska köra in på den vägen där, så pekar de. Eh, vi kommer köra efter er. Eh, och Sen kommer vi liksom tuta på er när ni ska stanna. Och, eh, så vi bara okej. Okay. Så vi kör därifrån, de följer efter oss. Vi kör inte många hundra meter tills Nej. vi stannar. Stannar längs en väg, fortfarande liksom mörkt och lite halvt öde. Så ber de en av oss eh, att gå iväg till en automat och hämta ut pengar. Eh, men resten av oss behöver stanna kvar i bilen. Ja. Eh, så Joppe kliver ur bilen och de säger, liksom, gå rakt fram och sen till höger där framme. Så kommer du fram till en automat. Gå och hämta ut 4 000 pesos. Mm. Eh, så Joppe gör det och vi andra sitter kvar i bilen. Och, eh, det tar ju sån jävla tid. Det tar en sån jävla tid. Ett tag ett tänkte jag bara jobba Joppe har lubbat därifrån. <laughs> <laughs> ja, <laughs> jag har lämnat in i sticket ja, ja, fan vad, Vilken makt du hade där egentligen. Ja, otro, otrolig makt. Ja, du blev en polis där från ingenstans. Exakt, liksom. för det är jag som har kört också. Ja. Så att, utan mig gör de ju no crime. Ja, ja men precis, verkligen. Men anledningen till var ju att jag går ju till den här bankomaten som de säger att jag ska dra till. Bankomaten funkar inte. Jag testar mitt kort typ tre gånger. Eh, testar företagskortet, funkar inte heller. Eh, går till de inne på 7-Eleven och bara ja, ATM. De bara no funktional, du vet. De pekar i en riktning där det ska finnas en annan. Så jag går mot den ritning, riktningen. Hittar den till slut. Tar ut fel summa. Måste ta ut igen pengar. Och jag känner ju det här, att den här tiden så vet jag inte jag. För de var ju inte speciellt trevliga. De var ju ganska så hotfulla. Ja. Så jag vet inte vad de gör med er där borta. Om de börjar lacka på er för att jag är borta. Eh, men efter kanske... Tog det Tog det en kvart eller? Kändes som längre, men det kanske var en kvart bara. Jag vet, ja, jag vet inte. inte. Då kommer jag tillbaka med mina 4000 pesos. Mm. Och eh, Ja betalade helt enkelt. Ja, och sen, sen var det tack och jag, Och så stack vi därifrån. Eh, ähm. mm. Dan Mexiko, gott folk. Så att, eh, det var ett eh, riktigt eh, robbery. Ja, men verkligen. Det, det hände ju faktiskt igår igen. Ja, det hände igår igen. Det, vi var stannade ännu en gång. Ja. Men här så åkte Också vi... På Också på en Också på en Mörkt, som vanligt. Ja, och det, men den här gången var det typ... Jag kunde räkna till fem poliser. Kan ja. ha varit typ en till. Ja, då var typ fem poliser. Maskerade. De, de, de är alltid Alla maskerade. Är maskerade. Ja. Ingen vill ha bild på dem, för det de gör är ju inte tillåtet för dem. Alltså de... Gör, de får inte göra det här. För Nej. För deras chefer om man säger så. Mm. Så de gör ju det här under radarn. Ja. Och det är därför de gör det när det är mörkt, för att ingen ska se. Och, de är maskerade. Och de är maskerade och de försöker leta efter minsta minsta lilla fel som du gör för att de ska kunna ta betalt. Pengar. Exakt. Och hota med att, för att du inte ska åka in. Sådär. Ja men precis. Och nu, nu vart vi stannade där eh, igår igen. Och, eh, vi, vi, det var egentligen exakt samma process. Vi började kliva ur bilen och så vidare. Eh, de söker igenom allt. Söker igenom allting. Och sen verkligen. försöker de säga att snuset är olagligt i Mexiko och att det är knark. Ja. Oh. Så de säger till oss, och bara, “This is uh, narcotics. Illegal i Mexiko” typ. Oh. Och vi bara, nah, nej. nej det är det inte.” Vi liksom. är ju cigarrer i bilen och eh, de var ju fine. Alpstig jag med sig en, en, en magväska här. Eh, en sån här bäcknabag som man också kan kalla det. Och jag hade den på mig igår. Då. Och det var liksom, ja, men, typ min telefon, tre snusdosor, två cigarrer, en snoppare eh, och eh, ja, hemnycklar jag hittar vi bor i huset. här. Då. Mm. Ja, det var väl typ det som var där i. Eh, Och Ena polisen kollar igenom den framför mig. Alltså, varenda lite jävla fack, plånboken, allting. Liksom. Och sen när han är klar med den då ger han väskan till en annan polis ja. som tar den och går iväg några meter bakom mig och ah, vänder sig det. med ryggen mot mig och går igenom den. Och Jag bara, nu kommer han 100% lägga i en jolle där i nu. Ah, och sen vänder sig om och bara, what is this? Liksom. Ah. Uh, så, men du vet, så jag gick mot honom liksom och verkligen sneglade över och kollade vad han gjorde hela tiden. Och Jag tror typ han såg att jag gjorde det. Jag vet inte, men han lade aldrig någonting så det var ju fine. Men ja, de höll på väldigt mycket liksom och sa att snuset är knark och bla bla bla. Men du vet, de hade verkligen ingenting att gå på. Vi kör inte för fort, vi kör inte mot Nej. enkelriktat, vi ingen inget ingen ingenting liksom. Nej. Så vi kommer att vara gratis. Vi kommer att vara gratis. Helt otroligt. Ja, helt otroligt verkligen. Men det är ju ja, synd för att här, de har ju hittat att det där funkar och att de kan tjäna så jäkla mycket mer pengar. De får ju säkert en skitlön, mm. poliserna här. Ja. Och det är ju så, i alla länder där det finns korruption så fungerar det på samma sätt. Att De får dåligt betalt av att vara poliser. Men det finns ett sätt som du kan göra mer pengar på. Ja. Och Det är genom att ja, lura turister. Eller jag antar också lokalbefolkning fast det är svårare bara. Att... Jag tror att det är mycket, mycket lättare med turister. Absolut. Uh, för det, märkte du när vi stannade igår? För Det var en kille som stod ganska tidigt i början och lös på folk. Så där lös han 100% in, in på oss och såg. Uh, 100%. Fyra vita grabbar. Uh. De är här på semester. Ma man ser det på oss. Liksom. Ja, de, uh. de är inte mexikaner. Nej, liksom. nej, nej, nej. Uh, och så skriker man till de andra, stannar de mm. där framme? Uh, så. Och man, man såg att det här var inte ett sökande för att hitta knark så. För de ville verkligen hitta knark. Du såg att det var ett sökande för att vilja hitta knark. De ja. var ivriga att hitta någonting som de kunde sätta dit oss på. Mm. Ja, nej exakt. Så det, är, eh, det är synd att det är så, men så här, det, ja, det, någonstans får man väl bara acceptera det. För det... Alpstig läste någonting på Reddit eller något sådär om att de jobbar med att försöka få bort de här poliserna, att folk mm. gör så. Och det är därför till exempel de inte vill ha en bild på sig. Mm. För att det kan läggas upp och uh, de blir exponerade. För de får mm. inte göra det här. Det är därför de gör det på en mörk väg och hela den här grejen ja, just det. I, i smyg. Och ja, alltså Det är väl inte så mycket att göra. Jag vet, Förra gången jag var i Mexiko så bilade vi ju ganska långa sträckor. Och då tog vi ut kontanter så att vi alltid hade typ tusen pesos -ish i bilen och inte mer. Mm. Så vi hade ingenting annat. Så att om vi bara stannade så var det liksom polispengar. Och ja, samma sak i... Men det hände aldrig? Det hände aldrig. Vi var aldrig stannade. Men vi körde typ bara dagtid. Mm. Och på större motorvägar och sådär. Mm. Och samma sak i Kenya så var det alltid ha kontanter i bilen, polispengar. Mm. Ja, det är samma där. Samma där. Och då var det så här. jag minns en gång jag satt i någon bil i Kenya, då var det typ att de bara... Jag minns inte vad de sa. De sa bara, köp oss en lunch. Så vi köpte dem en lunch för, det kanske var två, 300 svenska kronor. Det var ju mycket pengar för dem. Mm. Uh, och vi bara gav dem det, Och körde vidare. Okej. Okay. Så att det är typ som en... Där var det ju väldigt tullerliknande Som att man åker över Henriksdalsbron i Stockholm där den skannar äggplåten och dras pengar. Ja, just det. Polisen stannar, ger de ger dem pengar och åker vidare. Aha. ingen snack. Men du bjuckar på en lunch istället? Ja, men det var det han sa. Köp en lunch till mig. Ja, just det. Eh, Så slipper vi liksom problem. Ja. Ja. <laughs> hela jävla killar. Så står de med en AK47 där. Ja, nej exakt. Man blir inte liksom lugn. Och se de direkt. Samtidigt så är det... En trygghet är att allt de vill ha är pengar. De vill inte ta in oss till stationen. De vill inte sätta oss i någon fängelse. Det finns ju länder som man har hört med de här kidnappningarna du vet, ofta i typ Kongo eller vad fan, jävla afrikansk djungelland sådär. Mm. Där de kidnappar folk och håller dem fängslade i flera år och det blir sådana här tvister mellan ambassader mm, och... Just det. Du vet, ena eller hitta hittar på någonting. Och man måste höra av sig till familjerna och de måste betala en och en halv miljon för att de ska släppa dem och exakt. grejer. Exakt. Och det är ju inte riktigt en risk här. För det enda, Poliserna vill bara ha fickpengar. Ja, ah, exakt. Så att där, den delen är ganska lugn. Det här första polisstoppet slutade med att vi fick betala ah, 2000 svenska kronor. Så delat på fyra, mm. 500 spänn var. Mm. Inte hela världen. Ja, lite mer vart väl med avgiften och grejer. och flyret. Ja, just det. Ja. Avgift, är och det, det, tror, ja. det är sant. Men det är 4000 p så det är mer än två lax. Ja, säkert. Och med conversion rate på ja. bankomaten. Ja. Men oavsett. Dock, sist jag var i Mexiko så var det så att vi levde på budget. Mm. Fan vad det hade att betala de där summorna. Ja. Det hade svidigt som fan. Och nu är det lugnt för att 500 spänn var, eller 500 spänn plus var, det kan vi betala. Ja, ja, absolut. Ja, ja, Nej, men det är bara att acceptera. Men det är så här, de åker ju runt, alltså så här militärer och grejer, allt möjligt, åker runt på stränderna här med fyrhjulingar med liksom automatvapen. Ja. Alltså, och bara patrullerar runt. Ja, och på, visar upp sig. Ja, visar upp sig på gatorna och allting. De bara ja. klampar runt, åker runt med stora jeepar och grejer. Och, ja. Som att det är krig mer eller mindre. Ja. Det är, vad, är det, ja. vad är det läskigaste landet du hade kunnat tänka dig var i. Eller inte hade kunnat tänka dig. Vilket är det landet som du känner är obehagligast? Oj. Jag har inte gjort någon sakring på det där och kollat vad som är... Nej, men det är din känsla. Ja, men typ så här... Colombia kanske? Colombia? Ja. ja. Hur är det där nu i, vad heter det? Med Medellin? Vad heter det? Eh, huvudstaden heter väl Bogotá? Jo, jo, men jag menar liksom Pablo staden Jaha, ingen aning. Jag vet... Nej. Alltså, jag menar, har det blivit bättre där nu eller hur är det? Jag, ingen aning faktiskt. Men... men vadå? Typ annars? Favelorna liksom. Ja, favelorna är ju köttiga. Ja. ja, det är men tycker inte såhär en slum i... Vad fan vet jag? Typ, typ Kongo, eller? Ja, alltså, mycket jag, jag vet inte mycket om det. Nej. Är det är liksom blankt. Ja. Blanka... Ja, det är såklart att det nog kan hända något där. Nordkorea kanske inte är nice Sant. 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 Ja. Men det är just det där. Länder också där de, där de eh, inte kan ett ord engelska. Så du, ja. kan, du kan inte förklara Aj. det på något sätt. Och där är det, på tal om det jag sa, att de här vill bara ha pengar. Nordkorea bryr sig fan inte om pengar. Utan mm. de ger väl oss till några jäkla... Kim Jong-Un får typ betalt, ger oss huvudet och bara nice. Ja. Eller du har satt oss bara finkan typ bara för att. Ja, för att. Ja, jo, jag vet inte, men det känns ju... Ja, Det är helt andra grunder bakom det. Ja, nej, verkligen. Alltså. Ja, alltså Nej, vi får se alltså. det är... Du vet, när vi var där, när de stannade oss och grejade, polisen här nu i Mexiko. Ja. Jag bara, fan, varför drog vi inte bara till Spanien typ? <laughs> <laughs> Balecante eller ja, någonting. <laughs> och vi tvungna att dra hit alltså. Ja, men det är ju så att varje gång man är i sådana länder så uppskattar man alltid hur väl saker funkar i Sverige. Alltså ja. Vi snackar om att SJ är bajs för att de kommer sent och allt för det men fan vad saker funkar bra i Sverige. Ja, ja verkligen. Och folk, folk kan tycka att polisen är Fittor och allt möjligt här i Sverige. Exakt. Bro. Kom alltså, hit och kolla hur det är här. Ja, alltså de här människorna som, det är faktiskt någonting som jag stör mig på. Människor som filmar poliser och ska snacka om deras rättigheter. Ja, ja. Och Och ja, men det är för min trygghet typ. Ja. De... Jag känner att svenska poliser, är... Alltså sett över ett internationellt standard är de så jävla bra. Ja. Alltså ja, de är julia. fruktansvärt bra. Och Det är så här, Det finns 100%... Eller jag vet att det finns dåliga poliser, dåliga poliser i Sverige. Ja, och Korrupta och, och Det kommer det alltid finnas i vart den befinner sig I vilket land som helst. Men jag, alltså majoriteten är ju verkligen inte det. Och De vill ju bara göra sitt jobb bra. Och att i Sverige så är ju är väl en... Typ treårig utbildning plus typ eh, såhär, ett år eh, aspirant eller något. Jag vet inte mm, exakta. Mm. Sådär, men det är en lång utbildning. Det är tre år ja. utbildning. Men då var Och det är det här. I men det var då Typ USA finns ju delstater där det är såhär, tre veckors kurser. För polis? Ja. Oh my det God. finns delstater som är... Det är ju polis på en månad typ. Va? Och det är därför de har bara... Ah, har vi en polis som har skjutit ihjäl någon för att de drack vatten. Eller jag vet fan, du vet. Det är ju alltid skandaler i USA. Ja, ja, det är, det är det för ju. att vissa delstater har så jäkla dåliga utbildningar. Undrar vad det är här då? Ingen aning. Alltså, vi, eller vi säger att det är intensivkurs på en vecka typ. <laughs> alltså, det är säkert Det, det är ja, lättare att inte. bli polis än att ta bilkörkort. Ja, jag vet faktiskt inte vad det är i Mexiko, men eh, när man sätter det i perspektiv så fattar man hur bra svenska poliser är. Och att alltså, korruption inom polisen Mer eller mindre det finns ju inte. Alltså det är så här, du hittar typ inte korrupta poliser. Nej, inte på det där sättet, att de liksom... Nej, det finns poliser som är typ maktmissbrukare. Mm. Det finns det. Inte många, men det finns. Ja. Men poliser som försöker tjäna egna pengar genom sitt yrke mm. är låg. Alltså det är, nu vet inte jag om hur många fall det har funnits. Nej, men jag de har... tror det kan finnas lite poliser som kanske har en fot in i något kriminellt nätverk för att och liksom ge dem lite info Men... Om det finns så ja. är det ju... Riktigt rare. Ja, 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 absolut. Jag tror faktiskt att jag läste någonting om det här för bara häromdagen. En var eller två någon poliser. Det åklagare som gav information till kriminella Det läste jag. Ja, men jag läste någonting om någon polis också. Uh -huh, uh -huh. Två poliser tror jag det var. Uh -huh. Så det är klart att det finns, men jag tror att det är väldigt rare. Uh -huh. Det tror jag. Ja, ja herregud. Ja, ja alltså, absolut. Alltså, så här, någonstans när man väljer att bli polis så måste det väl ändå vara att man vill se till så att samhället är lite tryggare. Om man... Ja, i Sverige är det ju så. Ja. Alltså, de som vill bli poliser är det ofta bra människor. Som... Ja. Exakt, för de, det är, ja, man blir väl inte polis för att man vill bli rich as fuck, liksom. Nej, det gör nog ingen. Nej, ingen exakt. tar den vägen. Så då blir det väl att sen bara, när man blir polis och pluggat i tre år då, och allt vad det är. Bara byta riktning helt och bara, nej, men vad fan, nu vill jag tjäna massa pengar. Men jag pallar inte bara inte vara polis längre nej. och börja plugga något nytt för nu har pluggat här i två år. Nej, jag får bli en korrupt polis. Nej, nej, det... Jag... Det, det känns... Det, det är en ganska lång sväng som ska ske där. Det sker ju inte. Nej. Men, ja, det, men det får jag ändå uppskatta att saker och ting i Sverige funkar jäkligt bra. Så jag hör många som säger att Sverige håller på att fallera och Läser, men det gör det på många sätt. Man läser mycket negativa nyheter. Alltså ja. där det inte är så jäkla nice. Men, men, det är, men så är det ju. Om det jämför med hur Sverige var för typ tio år sedan bara. Liksom, så har det ju förändrats markant. Ja, men så kan det vara. Så kan det vara. Att, att Sverige har gått ner sig gentemot sig självt. Ja. Där har jag ingen riktig åsikt. Eller jag, vet inte, jag vet liksom inte vad jag tycker där. Men. Även om Sverige skulle ha gått ner sig gentemot sig själv så är det jämfört med andra länder så jäkla bra. Mm. Tycker jag. Ja. Och äh, även... Man kan äh, dra till äh, Spanien eller Grekland och sådär. Men det, man kommer hitta saker direkt som inte funkar lika bra som Sverige. Mm. Det går på äh, två sekunder. Ja, nej, men, saker men, funkar i Sverige. Så, så, jag känner ju alltid så när jag är iväg alltså utomlands. Alltså, jag får hem ju längtan efter typ tio dagar. Ja. Ganska exakt. Så typ nu, nu känner jag liksom, att det ska bli jävligt skönt att komma ja, hem. Ja. Delvis för typ så här rutiner, träning, kost och allt ja. vad det Men bara tryggheten eh, och, och, och allt vad det är. Det är, fuck vad skönt. Alltså det, det, det är nice att komma iväg ibland för att inse liksom hur jävla bra man har det hemma. Ja. Och det, det är verkligen så. Men sen kommer man hem och så är man, efter två veckor känner man redan direkt, liksom, fan vad skönt. Och bara, vara utomlands ett tag och allt på det liksom ja, ja, men Sverige. Och Det, det finns ju såklart för och nackdelar. Men... Hade du kunnat tänka dig att ja, men, i framtiden flytta från Sverige och Liksom skaffa familj och kids och ett liv i ett annat land? Finns det liksom? Så bra fråga. Egentligen ja, jag hade kunnat tänka mig det. Men samtidigt så är jag jävligt tacksam över att jag har vuxit upp i Sverige. Mm. Alltså jag är väldigt tacksam över att jag har växt upp i Sverige. För jag tycker att det är ett fantastiskt land där, som jag sa, allting funkar och det är bra. Saker liksom vill Sveriges bästa på något sätt. Eh, men ja, åtminstone kanske några år. Jag hade typ lätt kunnat ha familjen i något land i typ... Vart i så fall? Helt ärligt. Typ vart som helst fram tills, om jag då har barn, fram tills barnen är typ 5-6 Jag tror att jag vill gärna att de ska bo, eller gå i typ svensk skola. tror jag. Men fram tills de är 5-6 så hade jag kunnat ta dem i, jag hade kunnat haft dem i Kenya, eller Argentina, Eller Frankrike, Italien. Ja. Okej. Okay. Vad ah, jävlar. Ja, ah. ah, shit. Du då? Uh, alltså, nej. Ja... Varken familj eller solo? Solo, så hade jag typ... alltså det, det, Jag vet inte. Undrar om den där hemlängtan-grejen försvinner om man verkligen bara... Nu ska jag flytta på riktigt. Jag ska vara borta på obestämd tid. Men vi säger att man i runda svängar kanske 1-5 ett till, ett till år säger vi ska vara borta. Ja. Um, jag vet inte om den här hemlängtan försvinner efter ett tag. Kanske, kanske inte. Jo men jag, alltså så är det ju på alla resor som man är på. I alla fall är det så för mig. Även om jag är borta ett år, tre månader eller en vecka. Så när det börjar närma sig en resa så längtar man hem. Ja, det är så, så det, det är. Så det. Ja. Det är så någon, att, när man vet att det är så Ska man vara borta ett år så tror jag att det kan vara lite tufft typ första veckan eller två. Eller kanske första månaden. Mm. Sen kommer du in i det. Okay. och Sen det, om du vet att du ska hem, då längtar du hem. Okej. Okay. Men då hade jag typ, alltså... Jag hade nog valt någon delstat i USA tror jag. Är det så? Ja, jag tror fan det. Vilken delstat? Jag vet inte. Sen, nu, nu, nu har vi varit, jag har varit i fyra. Så... Ingen aning. Jag vet faktiskt inte. Men det tror jag hade varit Jag har ju nice. två, två resor som jag typ planerar att göra. Eller en resa som jag planerar att göra i efter mm. Och Det är antingen att bila genom USA eller att bila slash tåg genom Japan. Oh, jag jag står och velar lite mellan vilken det kommer bli. Ja. Eh, men jag hade, det hade varit så jäkla nice att i USA se det som man i vanliga fall inte ser. Mm. Det här vanliga livet i USA. Och de här konstiga mittendelstaterna. Ja. Inte New York, LA och Miami. Nej, utan Arizona liksom. A A Iowa, ja. Ohio, ja. Wyoming. Uh -huh. Eller såhär, du vet, bara, vad fan är det? Ja, uh -huh. just det. Albuquerque. <laughs> Main. Ja. Ja, nej, jag fattar. Uh. Uh. och att USA säger ju själva alltid så här best country in the world och sådär. En sak som USA har, som typ inget annat land har, typ, är att de har all typ av naturliga du kan tänka dig. Mm. Alltså, de har berg, snö, öken, tropiskt, städer, olika typer av städer. Ja. olika ja, allting. Ja. Så bilar i USA kan du få allt. Ja. Typ allt. Ja. Eh, när det kommer till så här, naturupplevelser och hela den här grejen. Och delstaterna är ju ganska mycket som olika länder också, så du får ju mycket olika ja, gud, ja. människotyper och personligheter ja. och kulturer och sådär. Ja, ja nej, verkligen. Alltså. Ja nej, men Jag tror... Ja men fett. Fett verkligen. Jag vet inte vad jag skulle ha valt av de två. Men båda är jävligt nice. Båda låter nice, eller hur? 100%. Ja. Men... Ja, nej, men tillbaka till frågan där. Jag, jag, jag hade nog inte kunnat liksom, liksom ha en familj och så vidare i något annat land. Jag tror faktiskt inte det. Nej. Det känns... Eh, alltså, jag, jag gillar ju verkligen... Kanske solo? Ja, jag, jag, kommer, jag kommer inte göra det, men, Nej, okay. men alltså okay. så här. Nej, ja, ja okej. Okay. Man ska aldrig säga all... ja, man ska aldrig, säga alldeles, men, men ja, i så fall solo. Det tror jag ja. verkligen. Det är... Eh, fan, jag Sverige. Och jag, gillar, oh, jag alltså verkligen, alltså, svensk vår, sommar och höst. Det är så jäkla nice. Ja, so nice. ja. det är så fucking nice. Vintern är nice i en, två, max tre veckor. Ja och sen så är det ett helvete. Men utöver det, resten av tiden på... Alltså, det Jag tycker är så jävla nice alltså. Ja. Det, det är svårslaget. Ja, nej, det, det är fruktansvärt bra. Och Det är bara då Man har sin familj i Sverige, man har sina vänner och du vet. alltså Alltihopa liksom. Det, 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 det är hemma. Det, det är bara så det är. Men hade du kunnat resa själv då? För du har aldrig rest själv, eller hur? Jag har rest själv. Eh, Alltså i, inte liksom ett flyg själv utan såhär, du har varit någonstans själv. Ja, nej det har jag inte gjort. Alltså det närmaste jag har kommit dit är väl liksom... Jag reste till Dubai själv. Uh -huh. Men då liksom såhär, drog jag hem till Oliver uh -huh. och bodde hos honom. Uh -huh. uh, allt annat var ju solo. Uh, uh -huh. Så det var inte värsta grejen. Och, så ja, nej, ja exakt. Det, det är faktiskt, jag hade velat göra det. Uh -huh. Verkligen. Har du gjort det? Uh, nej, det har jag inte gjort faktiskt. Nej ja, ja, Kenya om man räknar det. För dit åkte jag ju och kände ingen. Mm. Så att, uh, Och så var ju där ett år. Men ja. jag lärde ju känna folk. Alltså, det var ju en skola, så där lärde man ju känna folk. Så det är inte riktigt att resa själv på det sättet. Ja, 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 jag... jag har ju tänkt på någonting senaste månader Och det är liksom någonting jag hade velat göra. Innan man blir liksom för gammal och allt bra. Och det. Det är att ta sitt pick och pack och dra iväg typ två, tre månader. var som helst egentligen. Eh, typ till någon delstat i USA. Mm. Jag drar iväg helt själv. Och typ, ja, men jag hyr eh, ett Airbnb här en månad. och Sen kanske jag bor där en månad och så bor jag där en månad. Eller så är man på samma ställe i tre, två, tre månader. Vad vet jag. Ja, ja. Eh, jag känner ingen i den staden. Ja. Jag åker helt solo. Och Det får bli liksom att jag drar på en restaurang och sätter mig där själv. Aha. Det är fredag kväll. Nice. Jag drar till en bar och sätter mig där helt själv. Aha. Och Förhoppningsvis börjar jag snacka med någon Aha. random. Liksom. Aha. Aha. Och Börjar kryta någon kontakt där. Aha. Lär känna någon. Och Den personen introducerar mig till de här sen. Förstår du vad jag menar? Aha. Aha. Och det ska inte ske liksom genom att jag ska plugga i någon stad. För då blir det automatiskt att man börjar förstå det i en klass. Jag ska bara helt solo mission, dra dit. Och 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 Socialisera Ja, och se, se vad det leder till. Typ, jag tror man hade vuxit som fan. Som och, och att, hade varit nice att, om man är iväg i, say, tre månader, att du också har typ ett mål med de här tre månaderna. Att du typ ska lägga på dig muskler. Du ska mm. bara träna mm. mycket. Eller mm. du ska göra det här mycket. Mm. Förstår du vad jag menar? Ja. Så att man, alltså att åka dit med målet att socialisera sig är kanske lite, inte motivation nog. Ja, ja, nej, nej, nej. Jag menar. ja nej nej ja exakt. Ja, man måste ha någon typ av motivation liksom. Att göra. Det, det hade varit fett alltså. Ja. Jag tror fan det. Hade du, är du bra på den typen av socialiserande? För jag ja, men både ja och nej tror jag. Jag vill ju tro att jag är bra på det. Men om jag hade gjort det där som du säger så finns det en risk att jag hade kommit dit och bara åh, vad skönt med den här sängen. Så hade jag bara legat själv och snusat <laughs> varje dag. Ja, men det hade blivit tråkigare så tror jag. Ja, absolut. Det hade det verkligen blivit. Ja, nej, men alltså, jag, jag tror att mycket, mycket liksom sker av sig själv också. Automatiskt slash naturligt. Liksom. Kliver du in och sätter dig på en bar i fucking New York. Ja. Typ Helt själv en fredag kväll Och, och tar någon och drinkar. Det kommer ske till slut automatiskt att du går fram och snackar med någon. Eller någon går fram och snackar med dig. Eller att du hamnar bredvid någon och du hör vad de snackar om. Och du kanske flikar in. Eller de frågar dig. Jaha, varför sitter du här själv då? Liksom. Och ja. så börjar du berätta ja. liksom, om, om vad du gör. Och de bara, jaha, intressant. Ja, men kom och sätt dig med oss. Liksom. Och så börjar du sitta. Förstår du? Ja. Jag tror sånt där kommer ske. Har du varit på det själv någon gång? Uh, alltså inte... Int liksom max? Ja, uh, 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 nej jag tror typ inte Inte jag heller. Det. Jag går gått på bio själv. Oj. Jag såg Oppenheimer på vip i tre och en halv timme själv. Ja den är ju ganska... Och det var nästan en av sommarens höjdpunkter. Oj. Det var, jag var i Göteborg med min polare Jacob och han skulle på Way Out West. Mm. Men jag har inga biljetter. Så att jag skulle då bränna tid. Och då var det var så här, perfekt, jag tar VIP-bio. VIP-bio innebär ju att ha har en fåtölj som du kan luta bakåt. Ja. Så jag låg egentligen så här i tre och en halv timme och kollade Oppenheimer. Och det var så fruktansvärt nice. Ja, jävlar. Det var as nice Alltså, jag förstår inte när vi är inne på bio här liksom. Folk som går på bio som en dejt, inte är det ganska konstigt? Det är, det är ju det är sämst dejt i det. Ja, det är väl Något, helt vardagligt Du kan ju inte prata. Nej. Nej så det så är det så här, om du tänk, tänk att du träffar någon på biografen typ, för första gången. Jag vet inte hur det liksom skulle gå till. Ja, alltså, jag, jag köper om du är liksom, ett halvår eller ett år inne i ett kanske, förhållande. Typ. Ja, och men den är fair. Ja, Men om ni går på, det, på en bio. Dit. ja, första Ja, första, andra eller tredje. Alltså, så här, det är fortfarande för att lära känna varandra. Förstår ja, du vad jag menar? Ja, ja. Den är weird. Den är sämst. Den är värdelös. Du kan inte prata. Skulle du typ, försöka göra ett move och hålla handen eller någonting. Ja. Så, men varför? Den kan ni ja, bara men, göra om ni har hållit hand tidigare ja, på sätt kanske. Men var, jag vill säga ändå att så här, bio, eh, gå på dejt eh, och gå på bio är ändå liksom på en topp fem liksom, vanlighetsskala. Är det inte det? Det har ju varit en klassiker länge. Eller hur? Och det är så här, varför det här är det en klassiker egentligen? Nej, nej, för den är värdelös. Det är det det en lös. Lös klassiker. Ja. Men vad, hur ser din, eh, en, ditt förslag ut då? Nej, men alltså Det, det är såhär, där man för det första liksom kan prata med varandra. Ja. Men om du skulle lösa en dejt, och det får inte vara en restaurang. Ja. Vad, vad tänker du? Har du några förslag? Eller? Vet du vad? Jag tycker det är, att gå på restaurang, jag tycker den är... Det, jag förstår ändå charmen med det. Man tar någon till ett trevligt ställe, man käkar god mat, man kanske dricker något trevligt mm. vin eller drinka whatever. Och mysig stämning och sådär. Men jag tycker det är är liksom obekvämt. Och så här, delvis för att det sitter folk runt omkring Som med spetsade öron och lyssnar på. Är det för att du är uh, känd? Liksom, som du, det känns... Ja, nu, nu lät det liksom. Ja, jag ja, vet. Men, ja. men att folk känner igen dig. Ja, men är det det, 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 det Ja, det är lite en grej faktiskt. Uh -huh. Det är det. Alltså, för väldigt ofta när jag sitter på restauranger så... Jag vet inte om det bara blir, blir så. liksom eller det är ganska ofta att det är folk runt omkring vid borden som ja. man, de kanske kommer fram och bara ja, liksom, tar en bild. Och sådär. Och, då, och sen, då tycker du att det är obekvämt att ha en dejt där? Ja, men 100%. Ja. Och då sitter de där. Det, alltså jag har varit med om det. Alltså, man sitter där på en dejt och så bordet bakom oss, eller framför oss eller bredvid oss de liksom vet mycket väl vad man är. Ja. Vissa har kommit fram och liksom snackat och så här, de är trevliga, ingenting med det. liksom Eller så fattar man direkt, okej okay, shit, de vet mycket väl. Vissa smygfilmar, ja. smygfotar. och är inte nice. och sitter de och lyssnar på allt man säger när man sitter där i två timmar. Det är inte och nice. Det är liksom otroligt obekvämt. För då blir det här, jag liksom... För då blir det någonstans att... Jag vågar inte prata typ. Ex, nej, men du kan inte säga det du vill säga. Nej, det verkligen. Ja, jag fattar. Så då blir det så här... aha okej, okay, ska man liksom bjuda hem någon och göra något käk hemma liksom och, och man, man tar där. För mig är det mycket mer nice liksom skulle uh -huh, jag säga. Uh -huh. Men samtidigt så blir det också liksom, kanske lite lökigt och tråkigt. Och, liksom... och det är också lite den här grejen att, att då är också, om man är hemma hos någon, säga att en är askeff. Mm. Då blir det att skicka ut någon. Uh -huh. När du är på en restaurang så blir det naturligt uh -huh. avsked. Ja, uh -huh, exakt. Och så är det inte samma Nej. I, och Det kanske är liksom press att man ska sova över eller du vet den där ja, grejen. Ja, just det, just det. Vilket är lite löket kanske. Alltså, jag tror ju på den här grejen att göra någonting kul. Ja, För att då, aktivera. Ja, och det, det är ju liksom... Och Det kan vara om du är dålig på att föra konversationer och så vidare. Ja. Exempel här nu. Vad fan... Eh, ni på Gröndalund, Ja. Säger vi. Ja, men vad fan. Asenkelt. Ja, men här vi går och... Kör lite basket här. Vi kör den här uh, fucking kasta boll i en tunnel. Vi kör den här grodgrejen. Äh, vi åker vilda musen nu. Uh -huh. Alltså förstår du? Då blir det automatiskt att alltså, ni kommer skratta. Ni kommer ha någonting att prata om. Och, och, alltså förstår jag, vad jag menar? N ni har kul och det blir lätt samtalsämne och, och grej. Men den, men ja, jag vet inte. Jag tror typ, fan vet jag? Dra och spela minigolf eller? Uh -huh. Alltså fattar du? Uh -huh. Jag tror, jag, jag ja, har någon ja, typ jag av enkel aktivitet. Mm. Det tror jag, som ja. är bara lite kul. Det var ju eh, Vincent, eh, vår polare. Han, eh, hans flickvän som han är tillsammans med idag. När de skulle på deras första dejt så föreslog han att de skulle ta en vinflaska till något nice ställe som är lite såhär typ mm. Tycker du att det är en bra idé? Både jag och nej. Ja, för att hon hon har ju liksom sagt det efteråt, det vart ju inte så. För hon föreslog att de skulle på en restaurang istället. Ja. Och hon har ju sagt efteråt att, bara hur fan tänker du? Man kan ju inte gå på en första dejt utan människor runt. Det måste ju vara, måste vara människor runt omkring. Jaha, varför då? För att, eh, som jag fattade det som så, uh, om jag tolkade det rätt vad hon menade så var det att det typ blir ännu mer, det kan bli det kan bli katastrof, för om det blir stelt så finns det liksom inget Stans och fly till. Nej, det. Utan då är man fast själv med någon och inget ja, annat. Ja, jag fattar. Eh, ja, men det, är, det var det jag det resonemanget? Ja, det gör jag faktiskt. För jag tyckte att det var, men det var väl en rolig, mysig idé. Okej, okay, men vet du vad? Och han jag... tyckte att det var så Ja, okej. Okay. Kanske inte som första dejt, men som kanske... Andra? Andra kan du göra? Ja, ja, men typ andra, så tredje. Så man liksom. vet att det inte kommer bli helt katastrof. Ja, för exakt. Då, det, ja Ja, men det är ändå ja, med på. Ja. Men är, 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 du hör ändå vad jag säger lite med någon typ av så här, <laughs> ja men, Göra någonting. Ja, ja absolut. Ändå enda är att det får inte bli klyschigt. Eller... För det är så här, Gröna Lund... Det var ett exempel. Jag vet, jag vet, jag vet. Men det får inte bli klyschigt. Det är det jag menar. Nej. Och det får heller inte bli så... Alltså, typ bowling. Att det blir typ... För bowling kan du gå en hel dejt utan att säga ett enda ord ja. till varandra. Bowling är nog inte superbra. Alltså. Nej. Den är lite mer typ så här, dubbeldejt kanske. Ja, exakt. För då är det mm. en som kör, och resten kan snacka över tiden. Mm. Men annars är det om du bowlar, så är det bara <laughs> två, två stycken. Ja, så så en försvinner ja. hela tiden. Det blir ja. inte snack. Ja, nej verkligen alltså. Fan nej, jag tycker det här... Kommentera! Det här ska få kommentera. Ja, bästa dejtidéer. Exakt. För jag, jag, jag tycker inte restauranggrejen är... Oavsett om jag hade varit liksom... Inte en kotte och någon aning om vem jag är. Nej. Så tycker jag fortfarande inte den är... Jag tycker restaurangen är typ det bästa. Ja du tycker det? Ja. Eh, så länge inte någon kommenterar någonting bättre förslag där man aktiverar sig. Mm. För Aj, att ja, jag tycker att den är nice, men... Uh, ja, ja, exakt. Jag, jag tycker att den är soft på något mm. sätt. Ja, jag kan kan och Men sen också grejen som är ett problem, eller det som är svårt med typ en dejt, är ju att jag tycker att det är onajs att diskutera eller ställa frågan vad ska vi göra. Jag gillar att någon tar kommando och ja. säger det här ska vi göra, ja. så kan den andra bara säga ja. ja. Och då betyder det också att du prickar rätt. För om du tar kommando och föreslår någonting och säger eh, ”vi drar till det här stället”. Du frågar inte utan du säger ”vi mm. drar till det här stället”. Då måste det vara bra också. Ja, just det. Eh, så att det är det som är det svåra. Mm. Eller hur? Ja, nej verkligen. Nej, det är... Ja. Mm. Det, det... Den där är svår ändå alltså. Ja, är den, är, svår. Den, är svår. ja. den är Den är svår. Den är svår. Det är, nu, nu blir, det blir, här blir vi en part två av, eh, inte lösa relationstips, men lösa <laughs> dating. <laughs> <laughs> ja fy fan. Alltså märker du, jag börjar bli så fucking klibbig och lökig. Du, innan vi började podda och spela in det här så, när vi fixade med ljudkort och kameror bara rann svettande. Jag bara, ska jag sitta och vara dyngsur i det här? Va? Nu är jag inte svettig, men jag är så jäkla klibbig. Ja, jag är otroligt klibbig. Är jag det så här när du drar alltså. på din hud? Att det är så här, ja, kommer flag-korvar. Ja, så här, ja. Flaggkorvar. ja det, det gör det. Det är, är slimeigt. <laughs> det är verkligen slimeigt. alltså. Ja. Kommer du åka tillbaka till Mexiko? Ja, men det tror jag. Jag är ju lite... Jag har ju sagt det tidigare, men jag har ju varit i Mexiko tidigare och då var det ju sol, ingen vind, det var ett paradis. Alltså det var så mm. jäkla nice. Just här i Tulum och typ ett ställe som heter Hållbors. Vi var på ett ställe som hette Islam Ohade som var nice, men inte lika nice som Holbos och Tulum skulle jag säga. Det är ett helt annat ställe den här gången. Mm. Alltså ni har inte fått samma upplevelse som jag fick första gången. Nej. Vilket gör mig lite, alltså inte besviken, för vi, väldigt, vi har haft det jävligt nice, vi har skrattat så jäkla mycket på den här resan. Och jag är väldigt tacksam över hela resan och jag är, vill också tacka dig för liksom, den här resan, allt som, allt som du står för. Men Mexiko-delen, just med vädret, har inte blivit samma upplevelse som jag hade sist. Nej. Som jag... Så här, du vet, man har upplevt någonting nice och vill man visa det för andra. Mm. Och att det har varit jävligt nice, men inte lika nice. Nej, det är vad jag menar? Ja, ja nej, men Verkligen. Det är... Uh... Alltså när, när jag gick in på väderappen och vi är på väg till Mexiko och jag ser att det ska regna alla dagar vidare <laughs> Och liksom vara lite ja. kyligare. Så bara tänkte, då satt jag där och bara okej, okay. vad kostade flygbiljetterna hit, fram och tillbaka? Ah, det var så mycket. Boendet, ah, det var jävligt dyrt. Okej, okay, sen ska vi käka och göra lite grejer. Det kommer kosta pengar. Vi är uppe jävligt mycket pengar här nu. För att åka till ett ställe, tid och energi bara där också. Liksom. Ah, och för att det ska fucking regna. Ah, ja, bara, mm. ah, nej, men det, det, det är inte nice där. Och just nice. grejen att det ska... Eh, tanken med de här resorna är ju att, det ska, att vi ska ha kul såklart, men också att det ska filmas. Och Det ska bli bra content och ja. att ja, du i någon mån ska få tillbaka pengarna som du lägger ut. Mm. Och Det ser inte lika nice ut på cam. När Nej, det men det är, allt försvårar ju sig när det är regn och kefft Så är det bara. Ja. Simpelt. Alltså, väder är fucking allting. Ja. Allt. Så det är ju så här. <går> Vi åker ju från Sverige för att få bättre väder Aha. och få lite schysstare miljö. För det är lättare att filma saker och ting när det är sommar ja, till exempel. Ja. Så är det ju bara. Längre dagar med ljusare timmar och bättre väder. och det, det, Så är det ju. liksom. Det, det är inte jätteenkelt att filma videos i, i Sverige just nu när det är mörk klockan tre och det är det, det är sliskigt och äckligt och det är mörkt och dystert. Så Aha. är det ju bara. Alltså, vissa höjder kan du filma, men det är ganska begränsat om man jämför med vår, höst, sommar liksom, till exempel. Så därför åker man hit. Så när man väl kommer hit och det är fucking spöregnar också, Aha. då blir det inte så jävla kul. Nej. Um, men idag är det ju väldigt fint väder och det ska vara det hela dagen. Uh, det är tyvärr vår sista dag. Men nu har ju vi filmat gjort lite andra grejer de här tidigare dagarna. Uh, sen plus idag, så jag tror det blir en det blir schysst rullar ifrån ändå. Ja, det kommer det bli. Herregud ja. Och... Ja, Återigen, väldigt tacksam över resan. Och, uh, vi har haft väldigt, väldigt roligt. Alltså det är, vi ju väldigt mycket när vi är och reser. Ja, det gör vi. Va, va, så här, alltid när jag åker iväg på resor, och det kan vara en sån enkel resa som typ, vi drar till Åre nu i tre dagar och åker skidor. Ja. Eh, eller så kan det vara en sån här resa. Så blir det alltid liksom någonting. Okej, okay, men vad var liksom main grejen den här resan? Och Det kan vara typ att vi har hittat en ny låt som vi har lyssnat på fucking hundra gånger. Ja, ja. Det kan vara ett skämt som vi... Ja. Ett, ett nytt internskämt som vi har kommit på under den här ja, resan ja. som vi då hela tiden. <laughs> vad har varit den här resan? Vad har varit liksom <laughs> den grejen? Jag vet inte vad, vad ordet är riktigt för det. Men ja, det vi fast... Jag fattar exakt vad du menar. Ja. Jag tror att alla som lyssnar fattar också att på resor så skapas det internskämt eller grejer som blir en grej. Ja. Sådär. <gasps> eh, och den här resan när det kommer till musik, då är ju, då är ju de där uh, gamla technolåtarna. Ja, det är ju min Ja. Absolut. Vilka är det ens? Ja. Det är en... Uh, Vad heter de? Den Alltså så här, När jag jobbade på mitt förra jobb så... Uh, min kollega... Nu kommer Bamster. Det hörde man. När jag... Uh, min gamla kollega där, uh, han uh, fick en grej för synt. Så han skapade en lista som heter- Synthetic Selection som han började spela på kontoret. Mm. Och det var så fruktansvärt bra låtar. Och Han uppdaterade den här lite då och då och vi spelade det hela tiden. Och jag valde då att ta ut hans bästa låtar till, och ta ut mina bästa låtar ur den. Så är det är en syntspelista helt enkelt. Är det låst eller? Ja, det är låst. Ja, jag... Ja. Så jag skapade min egna syntspelista med ja, gamla syntlåtar. Där jag skulle säga att favoritartisten är Mind Enterprises. Alla som lyssnar, jag rekommenderar att sök på Mind Enterprises på YouTube. Det är två stycken, jag tror att det är två italienare som gör ja, typ syntmusik som är så jäkla bra. Och de är alltså de har noll plays. alltså Deras mest populära video på YouTube har kanske 80K. Och det är den mest populära. Ja. men Det är kvalle rakt igenom och de har mm. sånt jävla stuk. Ja, det, det, det är ju, där har vi ju låt grejen ja, som har varit absolut, höjdpunkten för resan. Ja, absolut. Vad har vi sen för... Jag vet ju vad vi kommer nämna här nu. Ja, det är ju Twinkies ja. och Ding Dongs. Ja, Twinkies och Ding Dongs. Eh, och det är ju de här amerikanska godisbullarna som vi har friterat. Alltså, nu snackar vi fabrikatgodis, eller bakelser, ah, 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 i, i, i en kartong. Ja, och Ding Dongs låter så jävla gott. Och Det var ju när vi satt och friterade och då sitter vi i lobbyn, jag och Bamme, och vi har precis friterat saker till calorie videon och vi ska åka iväg till en restaurang och äta ännu mer. Bamme är lite så här halvdeppig typ. Och han bara alltså, ibland tänker jag på att det finns så här, folk som pluggar på Harvard och är läkare och brandmän. Och, och så är vi här. Och friterar twinkies. Och ding-dongs. <laughs> och, ding och jag brister ut i garv och tänker att alla i den här hotelllobbyn tror att vi är så jäkla bänga för vi sitter och bara fnissar och garvar åt att vi friterar twinkies och dingdongs när folk räddar liv och gör viktiga samhällsuppgifter. <laughs> Och sen tar vi vidare det här skämtet till den här restaurangen och vi får sån jäkla skrattattack inne på den här restaurangen. Åh, det var sjukt. Det, sjuk. det kommer man få se i Calory-videon. Ja, det det, det skrattanfallet. Ja, det finns i Calory-videon. Det var typ en sån jäkla grej bara att vi, såhär, vad gör vi med vårt liv typ? Att vi friterar uh -huh. twinkies och ding-dongs. Uh -huh. Det, det lyft, låter ju jävla kul. Det är så kul. och larvigt på något sätt. Men det som blir kul här nu, det är, eller det som gör det roligt, det är ju två, de här två orden. Twinkies och dingdongs. Ja, exakt. Hade det hetat något annat så hade det inte varit nej, lika nej, kul. Nej, nej, exakt. Men twinkies och dingdongs <laughs> låter ju så jävla kul. Och att det friteras. Ja. Och, vi står ju där och jobbar. Ja. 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 Vi jobbar nu liksom. Vi friterar exakt. twinkies och dingdongs. Ja. Det är så jävla illa. <laughs> Leker med mat. Det, det är liksom jobbet. Ja, det är jobbet. Så jävla jobbigt. Medan lammare. det finns så... läkare alla, alla, och poliser. Alla som lyssnar på det här är liksom riktiga jobb där de faktiskt gör viktiga saker för samhället. Ja men vi friterar twinkies och dingdongs. Vi friterar twinkies och dingdongs. Ja. Det är, ja, det, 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 det är bisarrt. Ja, jag skäms ju när jag ja. säger det. Ja, jag med. Jag med. Alltså verkligen. Men det behövdes göra. Battlebots har också blivit en grej ja, för resan. Det, det var det jag skulle säga också. Battlebots Battle har ju varit ett ämne i bilen och på kvällarna och vi dricker bärs till det. Ja. Och det är så jävla nice. Det är väl typ de tre grejerna skulle jag säga. Ja, men lite så. Eh, faktiskt. I förra avsnittet så nämnde ju vi att vi flög business class till Miami eh, från Stockholm. Då. Jag sa ju i förra avsnittet också att vi ska flyga business hem också. Men så är inte riktigt fallet. Eller så här, det kan bli det. Jag, så här, det, det är en budgivning jag måste vinna på de biljetterna ja, ja. för att få, få igenom det. Ja. Jag har ju gått och tänkt nu hela tiden vi varit borta. Fan vad skönt det ska bli att flyga business class hem. Ja. Men som, så här, det är inte spikat att jag ens vinner den där budgivningen. Uh -huh. Men idag när vi spelar in det här avsnittet, as we speak, så kommer jag få ett mail idag, Alltså när som helst tror jag. Uh -huh. eh, om eh, budgivningen har gått igenom, om jag har vunnit den eller inte. Det, det är lite nervöst och jag tycker ju faktiskt att du eh, inte skulle sagt någonting om business på väg hem. För att, hade vi förväntat oss ekonomi, nu när vi har liksom åkt business och så, så hade det varit med i beräkningen och det hade varit precis som förväntat. Vi vet vad, business, eller vad ekonomi är, vi ska åka ekonomi, men nu har vi bara att förlora. Ja. Tänk sig en massa bara... rich fucks som ska med flyget hem. Och ja. bara upp hela businessen. Ja, så får vi sitta i ekonomi. Ja. Men det får man ju... Ja, det får vi väl leva med i så fall. Ja, ja, ja. ja Nej, men det, det är bara brösta liksom. Men det hade varit jävligt... Alltså, grejen är så här nu. På vägen till Miami, då började du vakna när flyget. På vägen hem nu, då måste du fucking sova. Ja, måste för att sova. vända tillbaka dygnet. Ja. Och det är ju lättare att sova i business. Mycket. Än ekonomi. Eh, så jag har jag, jag liksom nästan sett fram emot att sätta mig i den där stolen ja. och göra det till en säng och bara sova hela resan hem. Och Då blir det så värre när man har förväntat sig det ja. och så får man det inte? Nej. Åh oh, fy fan. Och Sen har vi lång väntetid på flygplatsen imorgon. Eh, vi flyger ju från Mexiko till Miami och sen är det en väntetid på typ fyra, fem timmar. Och då får vi de här då får vi tillgång till en nice lounge där ah, vi, kan kan ah, sitta där och vänta lite innan. Ah. Det får vi inte om det är ekonomi. Nej, ah, exakt. Så då blir det ju att sitta på en Subway. liksom. Men du, har en fråga till dig. Eh, på senaste podden så jag såg en kommentar som någon skrev som bara du kan inte klaga på hans bokningar när han betalar. Alltså för Jag snackade ju i förra avsnittet om hur du eh, ibland med dina bokningar inte gör så mycket research när det kommer till boendena. Mm -hmm. så någon som kommenterade bara, du kan inte klaga på hans bokningar när det är han som prisar. Uh -huh. och där har jag jag läste den kommentaren och bara, okay, ja, fast det är lite missuppfattat. Så där. Alltså, jag klagar inte på dina bokningar eller på resan, jag är ju väldigt tacksam. Men du är ju ibland så där, lite stressad när du bokar och, och valet av boende är ju ibland... Det går ner så mycket tid på det. Fattar du vad jag menar? Mm, ja. mm. I det läget så uppfattar ju jag att ah, men jag har blivit lite misstolkad. När du pumpar ut så jäkla mycket video, och grejer och där folk kan uppfatta någonting som du säger som inte du menade. Eller att det kanske är tagit ur kontext. Förstår du vad jag menar? Mm. Och där någon kommenterar det och du känner att den här kommentaren är missvisande eller liksom felaktig. Sådär. Svarar du någon gång på det eller tar du typ åt dig till det? Eller blir du arg över att, att men det var inte sådär jag menade? Förstår du vad jag menar? Ah, i, alltså ibland kanske, men det, det händer typ inte. Inte? Nej. Men om det händer så blir det väl Nej, jag bryr mig inte. För jag har ju märkt att det är ju Många som gör TikToks från den här podden och där de klipper ut saker som man har sagt. Ja, där kontexten inte följer med. Ja. Och där man märker så ja ah, okej, okay, fast det där var inte poängen som du eller jag hade. Nej. Och man har ju en instinktiv vilja av att vilja typ försvara sig. Men man har ju aldrig någonsin svarat på en sån kommentar eller... Man har ju aldrig försvarat sig på det sättet. För det är ju såhär, jag tycker att det kan vara lite lökt att gå tillbaka och älta saker. För skulle man göra det på allt så skulle man behöva göra det hela tiden. Ja. Men du får ju betydligt mer sånt. Hur, hur hanterar du det? Typ, gör ingenting? Nej, Nej. jag gör ingenting. Ingenting? Nej. Ja, ja men det är nog... Jag orkar typ inte. Och Stör det sälj. dig någonting eller bara ignorerar du helt? Om du har blivit liksom ändå missuppfattad. Alltså det är ju såhär, om jag, om jag blir det, ja. när jag väl blir det, så handlar det om fucking småskit. Ja. Som jag eh, inte bryr mig om. Och det blir så här, Det är noll, noll vinning av att liksom lägga tid ja. på det. Ja. Det är väl det. Lite som att eh, svara hatkommentarer. Liksom. Ja. Jag, jag förstår mig inte på folk som gör det. Nej, nej. Det, nej, nej det... Och jag kommer aldrig förstå det heller. Nej. Om någon skriver, fan vet jag, Fan vad ful du eller ja. och värdelös video, du är fucking keff och ja, ja. du vet sådär. Men, men Varför? Är, men liksom? de är ju helt... För, för de är en annan kategori tycker jag. Ja, det kanske jag faktiskt. För den här kommentaren på podden, den person som kommenterade det har ju uppfattat mig, eller jag tolkar det som mig, som lite otacksam kanske. Mm. Att du, eh, när vi åker på de här resorna så står ju du för, ja men flyg, boende och maten och sånt som är inkluderat i dina videos. Mm. Och det är man ju väldigt tacksam över. Jag får ju en kraftigt rabatterad resa eh, och, och sådär. Och jag vill inte uppfattas som otacksam mot dig. Nej. Och jag vet ju att du inte tolkar det som otacksamt. Men Nej. om någon som har tittat på podden har uppfattat mig som otacksam, så blir jag lite såhär Ja men det, det är jag ju inte sådär. Förstår du vad jag menar? Jag är i så nej, fall... men Joppe nu, nu liksom... Nu var det en person som skrev det, eller? N nej, ja, absolut. Det, uh, så är det ju. Men även om det bara är en person som har kommenterat det och några har typ likat den. Så är det ändå såhär att... Ja, det var det. Ja, men det var några som hade likat oj. den. <laughs> oj. oj. Hur <ser du? laughs> eh, Det får ju en lite så såhär... Tänka lite? Det får en att tänka lite. Att man vill på något sätt försvara sig själv samtidigt som man absolut inte vill göra det för man vill inte gå tillbaka och älta i saken. Ja, just det. Eh, men det är ju... Ja. Så därför var jag lite intresserad av, över hur du typ hanterar sånt. Och då menar jag inte kommentarer För någon som skriver bajsvideo eller ”fan vad dåligt” ja. det är ju... Alltså, det det, är, det är, betyder noll. Det betyder noll. Ja. Eh, sådär. Mm. Så det är lite olika grejer. Ja. Ja, men alltså, du menar liksom kritik de andra ord? Det blir ju det. Det blir ju det samtidigt som att typ på min YouTube-kanal så är jag såhär, eftersom min YouTube-kanal där jag lagar mat går ju ut på att jag har en matkanal där jag egentligen inte riktigt vet hur man lagar mat. Alltså jag har mig fram lite. Mm. Så jag vill ju att folk ska skriva såhär, men det här kunde du göra bättre. Och den kritiken är ju asnice, mm. så att man lär sig och så. Ja. Och det här kan vara bättre i videorna. Jag menar snarare när man har blivit misstolkad, eller missuppfattad, eller tagen ur kontext. Mm. Det är typ den kategorin. Ja, ja men alltså ja, det kan väl vara värt att svara ibland. Faktiskt. Jag tycker ändå det. Nu. Ja, du tycker det? Oh! Ja. Ibland. Bero beroende på vad det handlar om för grejer, såklart. Ja, ja men exakt. Det är, uh... oh! Ja, skulle jag väl säga. Ja. Oh, vilken jävla äcklig spindel. Du, den här var på din stol förut. Jag satt och kollade på den som fan. Nu hamnade den här. <laughs> Ja. Jag har ju, min väska ligger på golvet här i Mexiko i mitt sovrum och jag har ju märkt att den har ju, det har varit lite kryp i den väskan. Massa små, små kryp mm. Så att den ska ju saneras när jag kommer hem. Ja, nej, men det är, jag säkert också det i min alltså. ja, det, det går inte att undvika. Nej. Alltså någonting med Mexiko här som är liksom, går inte att missa. Det är ju alla jävla apotek. <laughs> alltså med, alltså så här, de säljer ju, vad fan du än vill ha ja. på apoteken säljer de här. Och nu snackar jag om riktiga tunga drugs alltså. Ja. Och vi kan ju börja med att de har, typ alla apotekar. för det första, är det är jävligt mycket apotek här. Väldigt mycket apotek. Alltså det är ju liksom, varje gata så är det minst en Och det en är eller ju två. för att jänkarna åker ner och köper knark. Ja, men så är det ju. Och då är det, då är det liksom, alla apotek nästan har, en stor bild, eller flera stora bilder, på Phil Heath och Ronnie Coleman. Ja, som är bodybuilders. Som är liksom, ja, typ de största, eller har vunnit mest Olympia genom tiderna. Ja. Uh, bild på dem, och då står det “Get anabolic here. Ja. You can buy” Get anabolic steroids here. Ja, uh, exakt. Och det är, så här, är de med på det där? Vet du fan? Nej, ja, får, får de pengar för det där? Eller? Nej, jag tror inte det. Nej. Eh, och Sen så är det liksom en... Alltså det här, jag ska läsa upp, jag tog bild på det. Det är, så är det stora jävla skyltar utanför apoteken, vad du kan köpa för knark där. Eh. Alltså De säljer ju i princip allt knark som också är läkemedel. Ja, oh, exakt. Säljer inte, de säljer inte cannabis, kokain, och heroin och Men De säljer alla jäkla opiater tabletter och uh, tibensos och uh, Exakt. allt vad fan det är. Här, står det, här är det liksom en Pharmacy-skylt och då står det de har gjort en skylt ovanför den där det står “Best price here”. Uh, “We get better, är och, och Det du kan köpa här då, då är det painkillers, uh, pills Viagra, Cialis, amoxilin, uh, Pril Prilosec. Eh, penicillin, eh, Z-pack, Ventolin, eh, Nexium, Deka. Eh, <laughs> du vet inte vad något av det här är. Retin-A, fle Flexeril, Tramadol, eh, so so sovirax, sovirax, Keflex, Sipro, Soma, Latisse, HGH, vilket är då? Human growth hormone. Exakt. Hydrosortition? <laughs> travelmedicin? Eh, Vad är travelmedicin? Jag har ingen aning. Eh, har vi en till skylt här och det är typ samma sak men det är här muscle relaxers. Albuterol, mm. eh, ja. Eh, de, alltså såhär, ni har ju. Ja. Och, alltså... och, uh, det var ju någon skylt som hade Xanax på. Mm. Uh, det var någon skylt där de hade alla olika typer av Styrider du kan köpa. Det alltså var oh. Winstrol och Trend, oh. allting. Alltså, du kan köpa alla steroider. Typ. Det, det behövs inga recept på det här. Du, du klampar bara in och säger Hej jag vill ha det här. Det står ju en stor text. Get steroids here. Det är here. Liksom, Go in and ask. Ja, och, ja exakt. Och så, och många av de här kör ju liksom... Eh, eh, buy free and get one for free. Köp tre, betala ja. för två. Liksom. Ja, det, är, det är kampanj på det. Alltså... Men frågan är, för man har ju hört om folk som åker ner till Mexiko och typ köper där. Men eh, frågan är ju, hur fan, de måste ju smuggla det tillbaka. Ja, alltså. Om man leker med tanken här nu att vi skulle ha gått in på det här apoteket och köpt roids. Ja. Och så lägger vi ner det i väskan och åker hem till Sverige. Det hade ja. väl inte gått? Nej, det antar jag inte. Nej. Eller hade det gått? Eller, så, vadå, så, så du menar alltså, så här, ska man bara trycka lite roids under semestern när man är här och sen bara... Och sen åka hem och hoppas att det ligger kvar? Har vi mer? Ja, men jag ska till Mexiko en vecka på semester. Jag passar på att roida lite. Ja, exakt. Ja, så ni ändå är där. Gör en snabb kur. Ja, en snabb kur. Eller vad, vad är tanken med det? Alltså det förstår jag inte. Ja men det måste, tanken måste väl vara att det ska smugglas med hem. För jag menar... men fan trycker Royds under om semestern en vecka? jag antar ju att... Jag kan... Jag kommer igenom säkerhetskontrollen i Mexiko med Royds. Ja. Jag kommer ju på flyget med Royds sen, eller hur? Ja. Ja det gör du. I och för sig ska vi ju mellanlanda i USA nu, men förutsatt sådär att vi ska till Sverige. direkt till Sverige. Ja. Jag kommer in på flyget. Så enda sättet att de skulle ta det är ju om man fastnar i den här uh, checking bag-grejen på Arlanda. Och det är väl typ ganska sällan man hamnar i någon sån? Ja, det är det väl. Men, ja, men, För, väst, om man, om man, men alla väskor på flyget, de gör väl någon scanning också? väl? Jag, jag snackar om man har i handbagaget nu. Ja, just det. Det är ingenting när man landar i Sverige, va? För de, de kollas ju. De skannas väl på flygplatsen typ, om det är incheckat? Ja, just det. Jag vet inte, men det kanske går. Det kanske är lättare än vad man tror. Ja. Men jag hade inte velat smuggla med mig. Nej. någonting liksom. Nej, det är det. Undrar vad... Vad blir, vad blir straffet på det? Det är väl smuggling straff Jo, men om det, liksom, om det är så pass liten mängd så att det verkligen är liksom, det här är personligt bruk. Ändå, det är inte till för att alltså, sälja. Hade du och jag som ostraffade blivit catchade med att ta in Roids för personligt bruk, så nu vet ju inte jag här, men jag antar att det är en böter. Ja. ja, det kan det vara. Ja. Eh, ja, man har ju sett lite på de här uh, tullkontrollerna. Vad heter det? Ja, gränsbevakningen ja. typ. Ja, och ibland är de vid, ja, vid, vid, vad heter bron där? Till Danmark. Ja, det vet eh, du vet vad jag menar. Öresundsbron. Och sen så är det väl, och ibland står de där på Arlanda och håller på liksom. Ja. Alltså folk tar in så sjuka grejer alltså. Ja, och det är så här, det behöver inte ens vara knark. Alltså, det kan vara annat, konstiga grejer. Alltså, som är så... Det är ju mat och djur och allting. Alltså, A. Ah, nej, det var någon jävel som hade så, alltså vad fan var det? Ja, det var någon såhär, soppa typ. Han hade, han hade någon konstig soppa <här> som är någon så här kulturrätt från något land. Ja. Och... Jag vet inte, fan, han hade tagit med det i plastpåsar i en resväska och fyllt. Ah. Och, du vet, och de, polisen trodde att han hade liksom gömt något typ av knark i den där ah, soppan. Ah, typ. ah. Men det var bara soppa. Ah. Alltså det är bokstavligen någon bönsoppa typ. Någon ah. sån här konstig grej. Vem fan tar med sig det. det? var ju någon kille som hade tagit med sig... Alltså han hade tagit med sig typ, stora flaskor med vätska. Mm. Och De var så här förseglade på ett riktigt weird sätt och det luktade konstigt om den här förseglingen. Så de trodde att det var knark i vätskan. Och att det skulle typ, jag fattade det som att de trodde att det här skulle dunsta av och sen bli något typ av knark. Att det var knark i någon flytande form eller någonting. Mm. Men då visade det sig att, att det var så här heligt vatten. Ja, när jag sett den här. Ja, så att det var typ, jag antar, jag vet inte om han var muslim eller vad det var, att han skulle göra någonting med det. Men det var något som heligt vatten, så det var bara vatten i den. Och de bara packade upp det där och höll på med det där i flera liksom, aslång tid. Och så var det bara vatten. Oh. För att de flyga med bara vatten. Fan vad kul jobb ändå. Man lär ju få se sådana ja. sjuka grejer ja, där. Ja alltså. fan. Det, är, det finns ju anledning till att det funkar på tv. Ja, ja men exakt. Det är ju, det är bra tv. Det jag är tycker bra verkligen. tv. När jag får upp sådana här på TikTok, alltså jag kollar alltid igenom alla. Ja, det är, de, är hur riktigt, de, är. ja de är riktigt nice. Ja, riktigt nice alltså. Ja, ja det är uh. Nu sa producent-Oscar här att eh, ena kameran hade fem minuter kvar på sig. Och det var typ tre minuter sen. Fyra minuter sen kanske. Ja. Så, Vi kanske ska bara avrunda och dra ner till playan. Det får faktiskt bli så. Och återigen tacka för ett år av eh, off podcast. Tack så jättemycket allihopa. Eh, otroligt tack till alla som lyssnar och kollar och allt möjligt. Ni vet den. Alpsig står där bak och vinkar och ger tummar upp och är glad. <laughs> och gör raketer. Exakt. Ja. Eh, tack för ett år. Tusen tack hörni. Vi, vi hörs och vi ses. Det gör vi. Så så gott. Hej.